Det luktar ju riktigt gott. Precis som din kött ska lukta. Så var det potatisen. Varsågod, fru Palm. Det är bara att hugga in. Tack, tack. Och så har vi kött. Tack, tack. Ja, tack. Oj. Nej, Maja, ska vi inte ta och fira? Har vi inte lite kvar i buteljen? Jag kan ta det. Ska jag servera? Nej, inte till mig. Nej, absolut inte. Det passar sig inte. Men idag är ju en stor dag. Det är världspremiär. Ja, och då ska vi fira. Herr Björnström säger väl lite nej till en flyttsup? Nej, det gör han inte. Varsågod.